Hej och välkommen till en ny vlogg. Nu är vi på Vijingi och ska tävla vårsatsningen imorgon. Jag är taggad. Ska bli ut och tävla. Men förra helgen så var vi på Ripa och tävlade Kungasand. Och det gick bra. Vann båda racen och ja, är nöjd med dagen. Så. Men vi filmade ingenting därifrån så det blir ingen vlogg från det, men Så är det. Men vi ska filma nu imorgon på vårsatsningen. Så ni får hänga med och se hur det går. Och hoppas på en bra dag. Så häng med. Det är långt. Det var helt tyst. Det skriver en halvtimme för 5 minuter sedan. 5 minuter sedan. Nej, det var en kvart sen. Nej. Jo. Träningen. Det gick bra. Banan var bara lite tung för det spörde in under natten så, men det gick bra. Oh.
race dag och har kört fri träning och kvalrace, eller vad man ska säga. Och det gick bra. På fri träning kändes det bra. Banan var lite tung, men för allt regn som kom, men det var roligt. Så sen nu på kvalracer så jag hade bra utsläpp. Sen så i kurvan så jag fick jag framhjulsläpp, så jag vurpa. Men jag kom upp fort, så sen körde jag upp mig till etta och det kändes bra. Så nu laddar vi om till race 2 och får se hur det går där. Så häng med. Yeah.
Nu har jag kört klart för idag och det gick bra. Sluta med den första plats totalt, så ja, jag är nöjd med det och ja, nu ska vi bara åka hem till Sundsvall till snön. Så ja, men jag är inte så taggad på det, men det var bättre att stanna kvar och köra cross, men ja, jag får hem och vila lite nu. Jag har varit här i Skåne en vecka nu, så det ska bli lite skönt att komma hem, men det var en bra dag idag och ser fram emot nästa tävling som blir SM. Så kommer vi göra en vlogg därifrån, så ni får hänga med. Tack för att ni tittade. Thank you.